Ja, hur känns det att göra ett sånt mål, det viktiga mål som gjorde att du blev Giffarnas bästa målskytt i Allsvenskan någonsin? Kan du berätta lite? Ja, alltså jag tycker att det har snackats lite för lite om det målet. Det är ett av mina favoritmål skulle jag säga. Det gav mig rekordet, det var på hemmaplan, det var mycket folk som var där. Det var speciellt på många sätt, men det är också ett väldigt vackert mål. Kommer en lång boll från Carlos i backlinjen, det känns som att det liksom är en 50-60 meters passning. Alltså en riktig gammal klassisk långboll. En rensning? Ja, nej, det är en bra passning, ja, okay, men ingen rensning. Men en långboll. Du är mittback. Jag liksom vrider runt och suger ner den på ett till slag i samma rörelse. Där är målet. Ja. Exakt, ja, målet, ja, är där. Ja, så liksom, ja, en halv piruett suger med den. Och sen bara ett enkelt avslut i bortre. Det är, jag tycker att det är ett fantastiskt fint mål. Men du har ju gjort ett annat mål, ett världsberömt mål, som jag inte har nämnt här ännu. Nej, men jag tänker att vi ska sluta prata om det och så pratar vi om det här nya Bergkamp-målet istället. Detta är Game Day med Glenn och ni är välkomna att hänga med på vår fotbollsresa genom Sverige. Nu är vi på väg norrut. Vi ska till den gamla klassiska fotbollsstaden Sundsvall. Ikväll är det Norrlands derby i Superettan mellan Giffarna och Gävle. Nu laddar vi för en härlig supporterfest. Vad är det bästa med Giffarna Sundsvall tycker du? Ja, men jag är från Sundsvall och då det bankar mitt hjärta för Sundsvall. Jag tycker det är trevligt att gå på arenan. Jag står med patronerna. Jag står och möter unga som gamla. Mångfald. Jag älskar mångfald. Mitt i Sverige hittar vi Sundsvall. Något som stan gärna stoltserar med här och var. Det kommunala bostadsbolaget Mitthem är ett exempel. Och denna härliga by som vi ser här, det är det fina Mittuniversitetet. Där många kända svenska sportjournalister utbildar sig. Det pratas också mycket om att Norrlandsfönstret öppnas i Sundsvall. Och när det handlar om fotboll så var det lite så när GIF Sundsvall 1965 blev det första laget norr om Gävle som spelade allsvensk fotboll i Sveriges högsta serie. De senaste åren har GIFarna åkt lite upp och ner mellan allsvenskan och superettan. Och nu riktas blickarna neråt i tabellen snarare än uppåt. Thomas Brolin, Mikael Lustig, Emil Forsberg. Det är tre stycken, några av många, men de tre är väl de största som har spelat här nere på idrottsparken i Sundsvall. Eller som den heter nu för tiden, MP3 Arena. Klubbens största nuvarande spelare är också den som har gjort flest allsvenska mål för klubben, Linus Hallenius. En man som är ett otroligt Marco van Basten-mål tog sig ut i Europa. De två senaste säsongerna har han dock fått förstörda av skador. Nu är han på väg tillbaka och blir en viktig nyckel i GIF Sundsvalls sportsliga överlevnad. Heja GIFarna! 2010, Hammarby mot Syrianska. Där gjorde du ett mål som blev världsberömt. Det är tur att jag har det målet så jag kan visa kidsen på YouTube att man har gjort någonting bra här. Nej, men det känns som att det är det enda som jag är ihågkommen för på något tragiskt sätt. Jo, men hur många tror du gör sådana mål då? Van Basten har gjort något sånt liknande. Ja, det är jag och Van Basten. Ja, va, det ska du vara jävligt stolt över bara. Jo. Det kan vara kul att se hur många gånger som helst. Det var lite trist att jag inte fick vinna för då hade jag liksom kunnat sluta som 21-åring och sagt till barnen sen. Jag gjorde världens snyggaste mål och sen la jag av. Man ska ju sluta när man är på topp, sägs det ju. Ja, det var tur att jag blev 2 år så jag fick spela några år till. Ja. Kan du inte bara beskriva hur målet gick till? För det är ju helt enormt. Ja, måste jag försöka minnas här. Det var ett tag sedan. Jag kommer ihåg att det var en frispark på mitt plan. Egentligen rent idiotiskt så ville jag liksom tigga åt med bollen ute i hörnet på straffområdet. Så jag signalerade att jag skulle få bollen. Så kommer den. Du är backen. Får den på bröstet. Du tar ner den på bröstet. Ja. Tar ner den på bröstet. Ja. Det är steg ett. Ja. Härifrån så känns det som att jag vill försöka få den över dig. Så jag slår den över med högen. Går här. Och sen så inser jag väl att här har jag ett ganska bra skottläge, tycker jag. Fast det ser man ju efteråt att så jäkla bra var det ju inte. Men tänker jag dra till och så hoppas vi på det bästa. Och drog jag till med vänstern. Och så på volley? Sitter den i bortre krysset. Så att, du hade inte bollen studsat den? Nej, den är ju luften hela vägen. Så det är jag. Ja, det blir väl extra snyggt att det liksom är tre moment i det. Och att bollen aldrig nöddar marken och att den sitter där borta i stolpe in i nästan högst upp i krysset. Maradona har inte gjort ett sånt mål. Nej, jag tror inte det.
sicken dragstart. Varför blev det Giffarna Sundsvall på dig? Farsan tvingade mig, mer eller mindre. Det fanns väl många, den frågan har jag fått många gånger. Och man önskar ju kanske att man föddes in i ett lag där motgångarna inte var så många ibland. Så. Men, nej, men det är det enda laget för mig. Och det har alltid varit. Det var när jag var 7-8 år så farsan tog med mig på matcherna. Samma med, han tog med mig både på Timrå och Giffarna. Och då fick man liksom, den här är så liten så han kom in gratis och lyfte han över med spärrarna. Det är tufft, du är alltid på väg upp eller på väg ner nu i någon serie. Det kan aldrig vara stadigt i mitten någon gång. Nej, det skulle vara skönt att vara ett tråkigt mittenlag också. Det här målet satte ju verkligen dig på världskartan inom fotbollen. Och Genoa postade upp x antal miljoner för dig. Jo, men det var väl helt klart någonting som hjälpte till. Jag minns i alla fall att det var många som blev intresserade just då. Just att det blev Genoa tror jag har att göra med sista matchen som de var och scoutade mig. Så minns jag att jag gjorde två mål och då hade de ringt redan i halvtid och sagt att honom ska vi ha. Så att det hjälpte helt klart till, men jag tror att de faktiskt såg mig i ett par matcher till innan de bestämde sig. Hur blev äventyret i Italien då, Genoa? Ja, det blev ju inte alls som tänkt. Egentligen så är det väl bara massa mörka minnen skulle jag säga. Det var dels skador och ingen speltid och utlåningar och får man kalla det lite smygdepression. Alltså det var väl, glädjen försvann till fotbollen och den stora anledningen till att jag flyttade dit och så tillsammans med, ja, hon som skulle bli min fru idag, det var ju på grund av fotbollen och inte den funkar. Och jag går och klagar på livet och allt möjligt så blir det väl egentligen bara jäkligt deprimerande. Och utan hennes stöd och henne vid min sida hade jag nog inte hanterat det så pass som jag ändå gjorde. Ja, men det slutade ju till och med sista halvåret där igenom att jag liksom byter om ensam i en liten skrubb för att... jag och klubben inte riktigt kom överens, men det är ju inte bara jag som sitter inne på sådana historier. Hur viktig är Linus för den här klubben? Monumental skulle jag säga när han är i form och känner att han är i form. Jag vet att han vill allt för Giffarna. På så sätt är han nog så extremt viktig för att det är så beroende av att han mår bra för att vi ska gå bra, tror jag. Jag tror han betyder jättemycket, typ som en pappa för många av de yngre. Jag kommer ihåg när han liksom kom upp och var ung, när jag själv bara var ett barn. Och så sen genom alla liksom målen han har gjort och när han kom tillbaka första gången och även i liksom Allsvenskan 2018. Och... Nej, men han är väl den senaste 10 årens kanske största ikon, utan tvekan, som vi har i föreningen. Hur tänker du på det? Att du är alltså den bästa målskytten Giffarna har haft i Allsvenskan, alltså. Inte totalt, men i Allsvenskan. Det kändes som en stor grej, det där målet som gjorde att det tippade över. Ju äldre jag har blivit har det ju betytt mer och mer det man får göra på hemmaplan. Spela fotboll i sin hemstad med sina närmaste vänner och familj på läktarna. Det, man inser väl kanske inte det när man är ung, att det är ett privilegium. Så att finnas lite i historieböckerna i en sån gammal klubb som Giffarna ändå är känns stort. Tror jag att Giffarna hänger kvar i Superettan? Ja! Finns det någon sån här speciell GIF-ramsa eller något? Stefan Silva, Rolex klocka, leva livet, la vida locka hade vi en gång i tiden. Jag har hängt lite med alls det nu. Alltså, Stefan Silva sålde sig från Giffarna trots 0 poäng på hela hösten. Och det som hände var väl att han presenterades för Palermo lite senare, men nummer 9. Vilket var lite oväntat. Och på bilden när han liksom, ja, du vet, när bilden man tar när man signat avtalet, så stod det några prominenta herrar med Rolex-klocka. Eller om han fick en kanske och hade på sig en själv på något sätt. Han gjorde typ 10 minuter på 2 säsonger i alla fall, som nummer 9. Jag tar han igen, hur gick det? Stefan Silva, Rolex-klocka, leva livet, la vida locka. Vilken är den godaste låten man ska spela innan en match, tycker du? 2021 när vi gick upp, då hade vi i alla fall Rammstein, Du hast, inför matcherna. Så det var riktig... Nu snackar vi musik. Ja, riktigt tryck i grejerna. Har ni någon böteskassa? Ja, det har vi. Jag kommer aldrig för sent, aldrig någonsin. Och jag glömmer ingen plagg ute eller så. Men likförbannat så leder jag den där botkassan. Och det har att göra med att jag älskar att spela kvadde. Och kvadde så spelar vi innan träningarna, ibland 30-40 minuter. Och...
Åker man på en tunnel eller man är inne på 40 pass, då får man spinna 20 spänn inne i omklädningsrummet efteråt på ett hjul. Får du jaga mycket då eller i kvadraten där, eller hur går det till? Det blir det såklart ganska mycket tid att jaga också, och jag har haft problem att hålla ihop benen när jag gör mina utfall. Och sen tycker kompisarna att det är jäkligt kul att jaga tunnlar på mig, och för jag blir så jävla förbannad. Och då kan man dessutom få en angry kick för att man sparkar bort bollen och svär, och det, så då blir det liksom extra pengar. Så det blir oftast ganska stora summor när jag väl är inne och jaga. Så att, Kör vi GIFers! Nu har du någon speciell spelare som du gillar mer än någon annan? Alltså, Leif Forsberg var min liksom, första sån idol. Jag springer på honom ibland och jag tycker fortfarande att det är lite mäktigt. faktiskt. Emil Forsberg. Ja, varför var han så bra då? För att han är en bra legendspelare. Vi tar för Sundsvall stad. Ha det gött, Sundsvall! Men 2017 kommer du tillbaka efter ett antal år borta från klubben. Hur känns det att komma hem då och ösa in en massa mål? Det måste vara grymt. När jag väl kom tillbaka så var jag liksom längst ner på botten efter ett riktigt pissår säsongen innan. Så egentligen så var jag väl liksom ganska nära på att ge upp och bara skita i det. Så kändes det. Men när jag väl hittade tillbaka till glädje och... så är det ju den bästa tiden i min karriär, helt klart. Den perioden som jag minns med allra mest glädje och allra mest stolthet, det var också den perioden som jag blev kapten och fick liksom på något sätt gå längst fram i ledet för laget i hemstan i Allsvenskan, i en av de bästa säsongerna som klubben har haft. Så det var liksom nästan för bra för att vara sant. Heja Giffarna! 3 poäng ikväll! Woho! Linus Hallenius, sicken underbar gubbe, sicken underbar person. Och Sundsvall, vilken god stad, vilken god klubb. Men nu handlar det om 3 poäng. Ha det gött!